Hej, hej, bloggen. Vem vill prata? Jag kan prata. Filmar ni mig nu? Okej, hej bloggen. Jag sitter här och äter lite mackor. För idag är vi på Borås kristna skola. Och så har vi haft en liten samling för barn. Och så ska vi ha två till nu, efter vi har ätit våra mackor. Ja, det var allt jag hade på mitt hjärta idag. Vill du tillägga något, Noah? Nej, det ska bli jättebra med fikarna. Härligt. Vill du känna någonting? Jag vill tillägga också att vi får väldigt gott fika här nu. Vi har 2 minuter på oss innan vi ska vara på nästa grej. Vi har gjort en samling och Hanna, som är bakom kameran där, var jätteduktig på att berätta. Hon berättar om Nebukadnessar och när han delade i Ungern. Nu ska jag berätta i nästa samling. Kommer lite äldre barn och då ska jag berätta om... vet man det? För nästa år. Surprise! Men vi ses sen. Hej då, bloggen. Hej då. Anna, vill du? Hej då, bloggen. Hej då.